Så här trevligt har man det i Rudan en måndag kväll. Långa skuggor, klockan var bli sent. Jag vet inte hur mycket som hörs av fåglarna och allt det mysiga. Korg nummer 16 syns inte alls, men där var den. Kommer det magiska som kallas för sol. Ja, lugnt. Sverige är som bäst. Här är det jag ska göra nu. Hål nummer 18. Par 3, 99 meter.